Hovs kyrka som är byggd under tidig medeltid hade förmodligen en föregångare, en stenkyrka som sannolikt uppfördes under första halvan av 1100-talet. Varför denna kyrka revs redan efter kort tid är oklart, för det var mycket liten skillnad i storlek mellan de båda kyrkorna. Den äldsta stenkyrkans långhus var utvändigt av samma längd som det nya långhuset. Det finns uppgifter om att koret under tidig medeltid utgjordes av en halvrund absid som sedan mot slutet av medeltiden ersattes med ett rakt avslutande kor i öster. Men på korets ytterväg förekommer vad som kallas opus spicatium, eller så kallad axmurning som åstadkommits genom att kalkstensskivor murats på snedden. Denna typ av muning användes främst under romansk tid, det vill säga under 1100-talet. Det kan vara rester av murar som har återanvänts från en tidig medeltida kastal som fanns på kyrkogården. Och även spår från den tidiga ombyggda kyrkan finns i fasaden till långhuset. Där finns högt sittande frilagda romanska fönsteröppningar samt fragment av inmurade tidigkristna gravhällar. Under en renovering av kyrkan 1950 upptäcktes i kyrkans murar inte mindre än 114 fragment av så kallade Eskilstunakistor. Dessa plockades ur och några är placerade i vapenhuset. Kyrkan var förmodligen utan torn relativt länge under medeltiden. Tornet uppfördes sannolikt under 1400-talet. I mitten av 1700-talet påbyggdes tornet som då också försågs med en ny lanternin av byggmästaren Petter Andersson Frimodig. Kyrkorummet var ursprungligen öppet till nock, men under 1400-talet slogs valv i kyrkorummet som senare försågs med kalkmålningar. De äldsta målningarna i kyrkan är daterade till 1515. Dessa överkalkades under andra halvan av 1700-talet men togs fram igen vid en restaurering år 1950. Målningarna har delvis sedvanliga bibliska motiv. På norra korväggen finns en stor scen med Hjesse, rot och stam och med Maria och Jesusbarnet högst upp på väggen. Här på väggen finns också en nisch som kan ha varit ett sakramentsskåp. En ovanlig framställning i långhusets tak har tolkats som den heliga Birgitta stående invid kyrkans skyddshelgon Sankt Mikael som väger de dödas själar på en våg. Det har även funnits en serie målade vapensköldar över ätter som Bonde, Vasa, Gyllenskärna, Båt, Vinstolpsätten, Lejonhuvud och Tre Rosor. Troligen var det fogden på Hov, Erik Knutsson Tre Rosor, som på 1500-talet bekostat valvmålningarna. Erik Knutsson Tre Rosor slutade för övrigt sina dagar 1520 i Stockholms blodbad. Här kan vi också skymta fragment av det svenska och danska riksvapnet. En dopbonad utförd 1950 av Agda Österberg i Varnhem. En ny dopund tillkom 1873, ritad av Johan Robert Nyström son till Östergötlands storbyggmästare Abraham Nyström. Den nuvarande arjen byggdes 1975 av Smedmans orgelbyggeri i Lidköping men fasaden är delvis från kyrkans första orgel byggde 1774 av Lars Strömblad i Ödeshög. Predikstolen är tillverkad 1717 av bildhuggaren Olof Wiström i Vastena, men har förändrats vid ett flertal senare tillfällen. Altaruppställningen utfördes 1719 av bildhuggaren Bengt Wedulin i Jå. I hans uppdrag ingick att infoga det befintliga medeltida altarskåpet i den nya lutherska kompositionen. Detta eftersom man inte hade råd att låta bildhuggaren tillverka en helt ny uppsats. I koret finns en mycket speciell medeltida ekskulptur. Den föreställer ett stående lejon i relief i en ram och har tolkats som en del av en bänkgavel eller kanske en del av en medeltida kungstol. Lejonet överensstämmer med Bjällboättens vapen och Birger Jarl men figuren kan stilmässigt eventuellt knytas till Birger Jarls far Magnus Minnes sköld.